Hi everybody, my name is Solveig Folkerheim. My native country, Sweden, is usually not in the center of attention when it comes to cryptids like Bigfoot or Sasquatch, or whatever you want to call them. After being interested in the subject since childhood, I recently started to focus on what could be found on the topic over here. It's not very easy to find information or testimonies from neither sources or people here in my country. It's not something that is debated or in the focus of anyone's mind. The few people who do see anything related to this subject are often unwilling to tell about it too, but for the most part, people just don't believe in these kinds of things over here. That's one big reason why I have previously been focused on what is happening in other parts of the world. However, recently I have concentrated on digging a little deeper over here to see if I could find something of interest. And I did find some really interesting things. If ever I was a bit skeptic before, there's no doubts in my mind now that we have got the furry people living over here in Sweden too. I hope to be able to explore more about what's present here in the future and to be able to share my findings with you too. Today I will present to you an interview I did a few weeks ago with a Swedish man who have spent much time and effort trying to document his findings and the presence of these beings in an area in Sweden called Jämtland. I'll hope you find the interview and the facts in it interesting. It's conducted in Swedish, but I made English subtitles to it. Bet you like that. So don't forget to press the CC button before you go ahead and listen. So, see you guys. Hey Magnus. Hej. Hej. Så, då får jag tacka dig så jättemycket för att du vill berätta om det du har sett och upplevt. Ja, det var så lite så. Vill du berätta lite grann om dig själv, vem du är? Ja, Magnus heter jag som sagt. Jag är ju 44 år, bor i Jämtland sedan en del år tillbaka. Född ångmanlänning på Långmanland och så. Och har väl haft med de här att göra och hört historier från min far sedan jag född var i princip. Mm. Att det är absolut inget nytt för mig. Nej. Du hade bott utomlands ett tag också under din livstid? Ja, jag har ju bott i Tanzania på mitten och mot slutet av 70-talet. Så bodde vi där. Så mina föräldrar jobbade ju där nere då. Och så att jobba på Sida. Mm. Så att, ja, vi kom väl hem runt nyår 1979-1980. Mm. Kom vi hem då. Så att, ja. Och bosatte er i Jämtland då? Nej, utan vi flyttade, kom ju hem till Ångmanland då och så att det var bara min mamma också som kommer från Jämtland och så. Så att det är väl på så sätt jag har lite rötter i Jämtland. Ja. Men annars så har jag bott större delen av mitt liv i Ångmanland. Ja. Om du vill kanske berätta lite grann, eftersom du fältforskar. Vill du berätta vad ni kallar de här varelserna för som kallas för både Bigfoot och Sasquatch och har många namn över hela världen. Vad kallar ni dem för uppe i Jämtland och Ångermanland? Ja, alltså jag kallar dem för skogsfolke. Och det är väl egentligen att jag har ingen riktigt namn. Det är väl samerna som i sådana fall har namn på dem. Mm. Men det är lite svårt att uttala namnen på samiska som jag inte kan det. Men de har väl lite olika namn på de här uppe över. Men framförallt jag kallar dem för skogsfolke. Mm. Vi är väl enklat så. Som jag egentligen inte riktigt vet vad de är för någonting. Nej. Och samer, det har vi ju i både Norge, Finland, Sverige och Ryssland. Och ja, precis. Och de har olika namn, samiska namn, för de här varelserna då, som du kallar för skogsfolket.
Jo, jag vet att om man översätter en någon av de här samiska namnen så blir det väl Hårmannen. Mm. Men det är ju helt omöjligt att översätta namnet, för det är ju både långt och väldigt svårt språk. Absolut. Och det finns många olika samiska dialekter också även i Sverige. Absolut. Ja. Men som sagt, vad du har ju gjort en ganska gedigen fältforskning i ett område i Jämtland där din mor bor, kring hennes gård bland annat. Kan du berätta lite grann om området, hur det ser ut i det här området där du fältforskar? Ja, alltså delvis är det så att det är väldigt brant terräng och så. Det är bergen som ligger längs dalgångens sidor, båda sidor om älven, som det här handlar om. De är egentligen inte jättehöga. Jag tror de mäter ungefär 400 meter, vertikalmeter rakt upp. Men det är otroligt brant dit upp, och så går det oftast i som sektioner. Det blir otroligt brant, sen är det lite flakt, och sen går det tvärbrant upp igen och väldigt flakt. Och det, skogen, det är alltså väldigt otroligt mycket storsten och rötter och mycket, alltså i alla fall det träd som har blåst omkull eller blev omkullknuffade, det vet jag inte. Men och på grund av att det ligger i en dalgång så är det ofta i perioder otroligt varmt. När det blir väl varmt på andra platser, kanske 20-25 grader, då är det alltid uppåt 30 grader där. Så att det är i perioder när det är så här varmt så regnar det kopiöst där i dalgången. Och det gör att nästan all skog, det är som en djungel, framförallt bland lövträden, lövträdsområdena. Så det går nästan inte att se där. Alltså man, om man kommer utifrån och tittar in, då ser man inte in i skogsområdena överhuvudtaget. Det är mycket tät skog. Jo, väldigt tät skog är det. Och träden är ofta väldigt, väldigt höga. Alltså, och de verkar vara väldigt snabbväxande, framförallt björkar och alar. Så därför att de är oftast mycket högre än vanliga björkar där. Men de är mycket smalare också. Mm. Ungefär som att de söker solen. Mm. Och så, så att... Det här är blandad, ursäkta, det här är blandad skog med metall och gran, al, björk. Ja. Så det är både lövskog och det är barrskog. Ja, det är det. Och det är stora skogsområden. Ja, de här större skogsområdena ofta som sträcker sig ungefär 3 kilometer, ibland 5 mil, de är ofta granskog. Sen är det så här mindre partier när man kommer upp på höjd, lite höjdområden, så det är för de flacka områdena mellan brantområdena där granen växer och tallen växer, så är det precis som där växer nästan bara lövskog. Ja. Så att ja, det är en mix hela tiden, och det ser man när man tittar ut över dalgångar. Då kan man se i perioder liksom det går tripp trapp trull, kan man säga, liksom gran, sen är det lövskog, sen är det liksom gran igen och sen lövskog, och så fortsätter det. Mm. Och i området där du fältforskar då, hur är det med bebyggelse? Det är ganska glest befolkat. Ja. Alltså själva byn som de bor i, den sträcker sig på ungefär en mils längd. Så det är ett mindre samhälle för själva byn som är lite mer koncentrerad. Och så och det är mest bara äldre hus och sen några någon bondgård. Mm. Och så, sen är det som precis som byn sträcker ut så här, mer och mer, så att så det kan vara flera hundra meter eller kanske upp en kilometer mellan gårdarna. Ja. På slutet där nere där min mamma har sin gård, och där är det, jag vet inte, 700-800 meter till närmsta hus. Ja. Så att det ligger nog inte jätteisolerat, men de ligger vid ganska fredare. Mm. Jag har ingen insyn från grannar och liknande, det kan jag inte påstå. Nej. Och det som omslutet av skog då också? Ja. Ja. Bara skog också, brantområden på båda sidorna kan man säga om gården. Från den stora huvudvägen som går genom dalgången en bit upp så är det precis ett stort brantområde ner. Sen är det lite flakt där de har gården, och sen är det en stor brantområde ner. Ja. Hela vägen, och sen på de brantområdena då, längs med dem så växer det granskog. Och då sträcker sig upp,
ungefär en mil, 2 med 1,5 mil i längd. Ja. Ja. Så. Och i det här och områdena runt omkring, hur skulle du beskriva att det är ganska orörda marker? Hur långt är det till närmsta stad, och hur mycket breder skog och mark ut sig? Om du skulle försöka på bägge sidor om älven? Ja, alltså, skogen är bred ut ordentligt. Alltså, den skogen som är på samma sida som min mamma är. Man kan säga att det är på vänster sida om älven, om man ser strömriktningen. Och den skogen sträcker sig hela vägen ut till kusten, genom Jämtland och delar Medelpad och ut in i Ångmaland. Och kommer ut ungefär vid Höga kusten, södra delen av Höga kusten runt Kramfors, Härnösand. Mm. Och de bitarna, så att jag är svårt att uppskatta, men jag tippar att det kan vara 15-20 mil ut i kusten. Ja. Mm. Något sånt här är. Och sen är det likadant i längd, det är ju i princip alltså hela vägen. Det är, ja, enligt kartan, om man skulle titta kartan, så jag menar, du passerar, det är ett enormt skogsområde som rör sig i princip. Hela Norrbotten och sen hela vägen genom Ångmaland, Medelpad och sen ner in i Hälsingland. Och likadant är det på andra sidan. Det är ju typ skog på andra sidan älven, så sträcker sig nästan hela vägen i princip, kan man säga, från Hälsinglandstrakten och sen hela vägen då upp i Jämtland. Ja. Och så ända upp till fjällvärlden. Sen så är det ju, och så är det lite småsamhällen och sånt där som finns däremellan. Ja. Sen är det ju så, det som är i söder kan man säga, det är ju längs den här älven, det är ju liksom, du har ju Sundsvall i söder och sen är det ju Östersund i norr. Mm. Ja. Sen är det ju liksom inte, sen är det bara småsamhällen. Ja. Det är stora, stora marker och områden vi pratar om som är ganska glest befolkat, och många delar utav de här områdena så sätter ju folk inte sin fot i princip, utan det är stora orörda marker. Och hur är det med vattendrag? Och det finns gott om vattendrag och sjöar. Ja, det gör det. Alltså, från den här älven så har vi flera tillflöden av mindre bäckar. För går man upp på toppen av bergen, så man går på andra sidan, ja, och ner i dalsänkan bakanför på båda sidorna, så finns det flera sjöar. Ja. Och så när jag är själv uppe på bergen på båda sidor, så är det väldigt mycket mindre bäckar som rinner ner längs bergsidorna. Ja. Och som sagt, jag tror det ligger på motsatta sidan och där hon bor, så jag måste tänka till här, 1, 2, 3, jag tror det är nästan 4 eller 5 sjöar inom en kanske 2 kvadratkilometer. Ja, ja, hela området. Hela området uppe i ursäkta, Jämtland, Jämtlandstrakten, det är ju sjöar insprängt nästan överallt, om man säger det, och sådana här vattendrag och... Ja, det är otroligt mycket vattendrag överallt. Ja. Och väldigt vackert. Väldigt vackert. Ja, det kan man ju lugnt säga. Mm. Som sagt, de har det mesta som behövs i både vatten och matväg. För att ofta när jag är uppe så ser jag otroligt mycket så här hallonbuskage lite varstans i skogsområdena. Framförallt om det har varit där det var ras, som det är rasområde. När det 2001 regnade så våldsamt över större delen av Sverige, och då blev det som ett jordskred på motsatta sidan om min mammas gård, och på andra sidan var som rasområden, flera stycken, och på dem nu så har det börjat se ut som kalhyggen, men det är det ju inte, men då har det växt upp enorma fält med bär och så, bärbuskage. De har ätit av, och även på hösten kan man gå där uppe i branterna, då kan man se att det är som är, man tittar på backen, där som är blåbär och lingonris. De täcker liksom som ett hav. Ja. Så de har mer än dugligt, och framförallt på min mammas sida, då är det väldigt mycket rådjur. Och så. Ja. Och det ser jag även när jag har tagit foton i skogen med så här kamera jag har satt i skogen. Ja. Att det är väldigt mycket liksom rådjur och sånt. Så att, ja. Och det är otroligt mycket älg på andra sidan. Älg och rådjur igen. Ja. Ja.
Har ni något annat vilt där uppe förutom älg och rådjur? Ja, nu har vi björn också, men hon vill inte riktigt komma upp i de områdena där jag är. Nej. Utan de håller sig mer söderut och även norrut. Men vi har mycket smådjur och sånt där, grävlingar, räv. Fåglar naturligtvis har vi ju hur mycket som helst av. Och även lite sorkrotter och annat som man ser på landsbygden. Ja. Det finns ju mer än väl, och var man än nästan går i de här trakterna, brantområdena, så är det små gryt, som gamla och nya gryt överallt, så det finns förmodligen en hel del mer än vad man ser. Ja. Hur är det med varg där uppe? Har ni besök av varg ibland? Ingenting just i de här trakterna av vad jag har hört och inte vad jag sett själv, utan då får vi komma antingen mer fjällnära eller så är vi mer inne i Ångermanland. För i Ångermanland när jag var där så har jag träffat på varg faktiskt, men det är en del år sedan på vintertid. Så att de större av den typen av rovdjur har jag aldrig hört talas om, aldrig sett något tecken efter heller. Nej. Men som sagt, rådjur, det finns det gott av. Och det har jag ju även sett när jag har tittat på dina jättefina videos där du har dokumenterat det du har hittat. Att det finns ju, du har ju fångat dem på bild många gånger och på film. Ja. Ja, det var en bra beskrivning. Det är svårt att beskriva omfattningen av vilka vidder det handlar om där uppe och hur både ödsligt kan man kalla det för ibland, eftersom det är så långt mellan befolkningens både hus ifrån varandra och mellan byar och stora områden som de har att leva i. Ja, man kan väl säga att på den sida som min mamma bor på, som man kommer upp på berget, då är det mer samhällen i skogen. Om man ser det, man kommer in mot Ångermanland och ända ut på kusten, då är det mindre samhällen i skogarna. Men man kommer på andra sidan, motsvarande sidan, på de brandområden som det hade rasat i 2001. Där får de ju inte jaga till exempel, och man får helst inte vistas där på grund av då rasrisken. Mm. För det finns ju inga stigar där och ingenting, och om man kollar på Google Earth över området, och då finns det inte särskilt mycket gamla skogsvägar. Det finns nästan inga samhällen överhuvudtaget där. Nej, det här är väster om älven du pratar om nu. Ja, det blir det. Ja. Och där är det ju milsvida skogar sen som fortsätter. Ja, det är inga människor. Nej, precis. Och oländig terräng. Väldigt oländig terräng. Ja. Ja, det är spännande. Men som sagt, vad jag har förstått av dig så har det funnits i folks medvetande i de här trakterna sedan långt, långt tillbaka en vetskap om att skogsfolket existerar. Ja, det lärde jag. Det kan inte finnas var på något annat sätt, men om man ser till alltså saker som händer där och saker som jag hör och ser, alltså, det kan inte bara vara jag som hör det, för att om de bara är framfusig mot mig i den här skogen, då måste de vara något andra som kanske vistas där någon gång. Men ni pratar om det ibland, va? Ja, alltså det är ju jag mest som går upp i skogarna där, men det finns ju även en bonde som bor under trakterna. Han har köttdjur och han brukar ta med sig djuren för att de får vara självfritt i skogarna. Mm. Och han brukar ibland gå på de här djurstigarna som jag går på och tar upp korna dit. Och jag menar, om han, och det händer, tror jag, 2 gånger per år som han går dit med dem på hösten, och sen händer en månad senare så hämtar han dem igen. Och han går, tror jag, en och en halv mil innan han lämnar korna. Ja. Och så jag tycker att han också borde ha sett eller hört saker, även om han inte säger någonting. Nej. Men det är väl det jag tror man... Ursäkta? Ja. Det är väl också... Om man tittar på bergen, alltså till och med omgivningen har berg som har anknytning till de här folken och olika väsen som finns då i Ångermanländska och
jämtländsk historia. Så det så har till och med bergen namn av dem. Ja, det är fascinerande. Ja, det är helt sagolikt. Och det måste ju komma någonstans ifrån. Jag tycker att man borde ju inte bara... Helt plötsligt en dag så kommer man på att de ska heta någonting. Nej. Som har med det här att göra. Utan ofta så får man ju få områden och gator eller små områden i förstäder. Ofta namn efter någonting som har hänt eller någon person. Ja, det är likadant på många platser över hela jorden. Att områden och berg har fått namn efter varelser som finns eller har funnits där. Så att det är helt rätt. Och jag vet många platser i Jämtland just. Jag har själv varit i Jämtland och jag vet att det finns många områden som har namn efter de här varelserna också. Och vad jag förstår så pratar inte folk så mycket om det här. Och eftersom jag själv är intresserad av det och vet hur svårt det är att få folk att prata, och även om folk upplever saker så har de ingen att vända sig till med sina berättelser heller, så därför blir det väl ofta så att man håller det inom familjen och kanske pratar om det med familjemedlemmar, och kanske även pratar, om man är jägare och man ser saker i skogen, så kanske man berättar för jaktlaget och sin familj, och sen stannar det där, så att det kommer liksom inte längre. Och folk skriver inte böcker om sina upplevelser heller i den omfattningen att det här har nått ut till svenskar och till andra nordbor i någon större omfattning. Nej, det stämmer. Ja. Det är ju lite, man kan säga, ett udda ämne liksom, och det är lite, kanske lite jag vet inte vad det är inte särskilt, om man säger som vanlig svensson, om man säger så, vanlig svensk, alltså eller nordbo tar upp det här, eller var man nu än kommer från, ta upp det är ett lite suspekt ämne liksom, att det skulle kunna finnas någon form av människoliknande sak där ute som är helt hårbeklädd, mycket större än oss, mycket starkare, som bor ute i skogen. Det bara liksom tanken, om man inte har någon erfarenhet, det låter ju väldigt suspekt. Ja, det gör ju det, och tar man upp det så blir man ju utskrattad många gånger också, och det är inte så roligt kanske heller. När folk inte tror en och tror att man är lite konstig och att man ser saker som inte finns, och man vill vara en rationell människa, och så är det ju, så fungerar ju vi. Och i vissa delar av världen så har de kommit lite längre och det är mer människor som ser saker, och i Sverige är det fortfarande väldigt ovanligt. Men jag har för mig att du har berättat att jägare har sett en hel del i alla fall, och att de pratar inbördes. Ja, absolut. När jag växte upp och så i Ångermanland, när jag följde ofta med min pappa ut på jakt både sommar och vinter, va? Och var uppe i jaktstugan. De hade en gemensam stuga som tillhörde fabriken man jobbade på. Och där pratar man alltid om att man måste tänka sig för i skogen, att det finns andra som bor där som är som oss, eller, och andra typ som vittra och annat folk. Ja. Och så en tid tar, och det var liksom inget konstigt med det, utan de pratade jämt om det och den här respekten inför de här folken. Ja. Och bara en historia som det är svårt att veta vad som är sant och inte, men en märklig historia. Min mammas systers man, det blir väl typ som en morbror, som de var ute och skulle jaga och gick ut, var på väg ut där i passet, och han går på det han berättar av en björn, och björnen står på bakbenen redan, han går på han på väg ut passet, och han vänder sig om och tittar på min morbror och skriker åt han högt, och han blir ju livrädd och blir förstenad och bara stirrar på honom, och sen vänder den här björnen om och går därifrån på bakbenen. Och han ser han försvinna ut genom skogen och så, och han var helt förstenad. Så att det är den historia jag har fått berättat för mig, och han säger att det var en björn, men med tanke på hur jag vet hur terrängen är där, och jag menar,
och hur stor granskogen är där. Så att det är märkligt att han bara skulle ha fortsatt gått på bakbena och sen gå, försvinna ur synfältet för han på bakbena. Det är liksom väldigt märkligt. Det låter som ett väldigt onaturligt beteende av en björn att välja att gå på bakbenen på det sättet och i sån terräng. Där får man ju tankar kring gamla traditioner från vår forntid om björnfolk. Det är mycket märkligt, mycket märkligt. Ja, precis. Ja, det är otroligt märkligt. Det är liksom sätta sig ner och prata med folk. Och nu i det här fallet, som jag pratade med min svärmor, och även hon berättar historier här från Jämtland. Ja. Och så som folk har varit med om, där de ser saker i skogarna. Och ofta och att de alla som de historier man hör, så är det här folk, skogsfolk, som jag kallar dem, alltid väldigt trevliga. Mm-hmm. Inte framfusiga på något sätt. Nej. Eller bråkiga på något sätt, eller stör någonting eller förstör något, utan det är ofta så att de är hjälpsam och har någonting med andra djur att göra, så har de oftast hjälpt till om det är någonting. Och är väldigt hjälpsam och så. Det är lugnt och fridfullt förhållande mellan människor och skogsfolket i Jämtland. Ja, de historier jag har hört så får man de upplevelserna. Ja. Så att, lite udda då kan man ju tycka. Man tycker att de borde kanske vara mer skrädd för människor, men det verkar de inte vara. Nej, jag tycker det var fascinerande det du berättade om hur ni i jaktlag och så, att de behandlar skogsfolk med respekt och att man ber om ursäkt när man, jag har för mig att berätta att när ni ska hälla ut kaffesump, att ni ber om ursäkt och säger till innan ni kastar ur sumpen och sådana saker. Ja, det fick vi ofta lära oss när man var små, alltså, när de var och jag, att man säger till i förväg så att de inte ska få sumpen, eller ifall de kommer förbi och ska gå där eller någonting, som inte kliver i sumpen. Och så de inte bränner eller så liknande. Så att, så det är respekt åt bägge håll, kan man säga. Ja, man måste väl ha respekt för om inte annat, för att de ska ju vara betydligt större och starkare än vad vi är, så att vore synd att hamna i kalameri med dem. Ren respekt. Så är det absolut. Du själv har ju berättat för mig att du har ett särskilt sätt att meddela skogsfolket för att göra dem uppmärksamma på att här kommer du. Ja, det brukar jag ha. När vi hör dem, man kan höra dem i skogen oftast. Om vi är ute och går och man är som en liten höjdskillnad, så de gillar gärna, verkar som, att röra sig på högre upp. På ett visst avstånd, ofta kanske 30-50 meter från, om man hör dem gå, va? Då brukar jag klappa med händerna, slå ihop händerna, och har jag med mig någon i familjen, då brukar jag säga till dem att de ska också klappa ihop händerna så de hör att vi är där och hör hur många vi är. Och då är det oftast att då brukar det upphöra, att de följer efter oss. Då upphör det? Ja, för oftast är det precis med att de vill få någon form av blick på oss någonstans och hur kan se oss, även om de inte vill synas. Va? Så att då är det liksom enklare för mig, för att naturligtvis då, och förmedla det, och det blir en sån här vänlighetsgest mot dem, så att och så att de vet om jag vet, så jag visar att jag vet om att de finns där, men jag tänker inte störa dem. Att och sen ibland så gör jag munplockningar också. Jag försöker inte hålla på med några stora saker i skogen när jag är ute för att titta efter dem och så. Men det är ingen skrik eller liknande sånt där. Så många, jag har sett att många i andra länder håller på med, de skriker och tjoar i skogen och slår med träd på. Ja. Så man inte vet. Man vet, även för att de gör det ibland, så vet inte vi vad det betyder för dem. Vet inte det, nej. Vi kan inte deras språk. Nej, och det kan ju försätta oss i situationer, för de kanske har helt andra funktioner med den här meddelen. För oss kanske bara är ett träslag, bara för att vi tror att de vill meddelas på långt håll på något sätt. Men det kanske betyder saker för dem. Ja, oja, det gör det med största säkerhet. Och det tycker jag är klokt av dig att du talar ditt språk, och jag är säker på att de
förstår vad handklappning betyder. Om inte annat så förstår de ju och hör att här kommer ni. Jo. Så att det är helt rätt tycker jag, det du gör. Ja. Hur är det med besök utav skogsvarelser i uthus och lader? Finns det historier om någonting sånt? Har det försvunnit saker eller har ni sett att de har kommit på besök till djuren eller någonting sånt? Nej, alltså vi har ju sett, alltså vi har väl inte direkt inne i ladorna och uthusen direkt haft besök, men vi vet att vi har haft besök runt om och ganska nära gården. Mm. Så delvis så ser vi att det kommer liksom områden där det syns att de går ner och kommer ner bakom uthusen vi har och gamla huvudgården, om man säger så här, huset som bodde riktigt gammalt tillbaka. Ja. Det första boningshuset, som man säger så, där bakanför, där finns det stort buskage med bär och där ser vi att det är någon eller några som kommer och går in där, och det finns läger inne där och man ser att de går där, och även intill där har jag dokumenterat små konstruktioner och så. Legor, kan du förklara det för folk som inte vet vad en lega är? En lega är ju, alltså, ofta så talar man om lega som är att det är en älg som har legat där. Det är alltså där de går in och lägger sig och vilar eller sover. De lägger sig helt enkelt ner. Ofta så har man den termen för älg. Mm. Och kanske eventuellt rådjur och så liknande, va. Mm. Men i det här fallet så förhoppningsvis så är det skogsfolk som kommer ner där, eftersom det är så mycket bärbuskar. De kommer ner från det här lilla skogsområdet på en höjd där det är väldigt mycket aktivitet och så, och att de kommer därifrån och kommer ner. Mm. Och det är även där då, alla konstruktioner, ganska mycket små konstruktioner. Mm. Och så det är liksom inte bara att man ser att det är en rishög dit slängd, utan det är liksom riktiga konstruktioner. Man ser liksom att de har lagt manken till och ansträngt sig och gjort dem. Absolut, absolut. Och vi har även haft dem på besök, men det fanns egentligen inga tecken som visar att de har varit där. Mer än att jag har ljudinspelningar på min diktafon. Så efter att vi har varit på Höla i ladan och hållit på att arbeta där, jag och min svärfar, och vi höll på där några timmar och hörde liv. Och när vi gick in på lunch och får äta, då lämnade jag diktafonen i en av timmerstockarna riktad mot skogen. Och då kan man höra på den, och det är en 45 minuters lång inspelning, då hör man ju alltså ditan. Men vi går därifrån, går in och äter, och efter ungefär 20-25 minuter på den där diktan, så hör man att det är någonting som kommer genom gräset. Man hör tydligt att det är någon som sniffar på den och luktar vad det är för någonting. Och sen så hör man hur den här, vad det nu är för någonting, håller på med liksom väggen, och det finns en öppning in till den här logen, och då har vi satt takplåt i för där då, valuta mot om det ska börja regna och så. Så att då hör man hur de håller på med de här takplåtarna och det smäller som bara den där, och så hör man hur det låter som att någon river sönder någonting. Ja. Jättehögt blir det. Och sen efter helt plötsligt då, är det precis som man hör dem hastigt försvinna ut genom gräset. Och sen efter 10 minuter senare då hör man hur jag och min svärfar kommer ut gående längs grusvägen och kommer tillbaka dit. Och så hör man naturligtvis att jag tar diktafonen och slår av den. Fascinerande. Ja, så jag har fler. Jag har en annan en sån här ljudinspelning också som jag har lämnat utan, tror jag, 4-5 timmar. Och då hör man i omgångar, så jag tror det som mest är 14, 15 eller 16 stenklackningar på raken där uppe från skogen. Mm. Mm. I flera omgångar är det så där på den här inspelningen. Och då har jag ju som sagt, ja, det finns ju en hel drös med händelser. Ja, vi kanske kan komma in på det mera. Delvis så är det väl två lite mer, om man säger, som jag själv har upplevt. Den ena är ju med min dotter, och det är inte så länge sedan faktiskt. Vi var i stugan, var där på gården, och på sent på kvällen, i 150, det var i våras.
måste tänka till. Kan det vara i våras då, och där vi sitter då och tittar ut över, för det är kolmörkt ute. Så jag tar ficklampan och lyser bort en, på baksidan kolen är i så här ena brantområdet, va. Och sen går den ut bakom huset, finns det bakom V-boden kan man säga, som en V-bod där. Mm. För en liten, litet miniängsområde som är kanske 70-80 kvadratmeter bara. Och då går det, på slutet av den så går ängen, så går det som en liten, liten ravin rakt igenom där, och sen går, kommer det här brantområdet och möter varandra. Och precis där då lyser, då trodde jag först det var som gatlysen som, från vägen ner mot ett kraftverk som ligger vid älven då. Att det var gatlysen som lyste där, men jag tänkte det var märkligt, det ska inte kunna lysa igenom, för det är fortfarande kanske 250-300 meter i vägen. Och då såg vi att det var som två lysen ganska högt upp, så jag blev lite brydd. Och vi stod och tittade på det, jag och min dotter, så började flytta på sig. Och i vår synriktning så var det åt höger. Och flyttade sig kanske en 25-30 meter. Och så helt plötsligt bara satte det sig ner på, ungefär som det satte sig ner på huk. Och så efter en stund reste det sig upp och så gick det tillbaka. Och så var det precis som att den blinkade med ögonen ett litet tag. Och sen släckte jag lampan och sen tände jag det för att se på lökleseen igen. Och det gjorde vi. Och sen var det precis som att den drog, antingen vände den sig om eller så drog den sig undan på något sätt. För den sen bara upptörde den. Väldigt märkligt. Ja, på vilken höjd satt ögonen ungefär? Tror du att du kan avgöra det möjligtvis? Ja, vi gick dit och tittade sen, vet du, för jag såg ju träden, för de här träden är jag ju bekant med, för jag har varit där 100 gånger minst, och mer än så. Ja. Så att ögonen som vi såg var någonstans mellan 2,5 och 3 meter upp i luften. Det är svårt att avgöra på avståndet, men ja. Man ser till liksom hur växtligheten ser ut där. Ja. Och att de skulle kunna, om de eventuellt vill gömma sig för oss, och stå så, de grenar som sticker ut från träden som är ganska stor där, så det rör sig om minst 2,5 meter upp. Vad var det för färg på ögonen? Ja, alltså, de var precis som man lyste på vanliga djurögon, så de var mer liksom lite gulaktiga. Det var precis som att, de vanliga som man lyser på en hund eller en katt i mörker, så lyste de upp lite gulaktigt. När du lyste med ficklampa så såg du ögonen, men det var inte så att ögonen lyste i mörkret? Eller? Nej, ingenting. Nej. Inte någonting. Utan det var med ficklampans hjälp som du lyckades lokalisera det här? Ja. Ja. Väldigt märkligt, och som sagt vi var dit och som sagt titta dagen efter. Och filmar också, och då ser man att det är som att det är som nedtryckt i gräset, för på sidan av ängsområdet så är det en liten smal dikeskant, och sen är det som en, jag vet inte, en och en halv, två meter bred kant innan man kommer ner till ravinen. Ja. Bakför, och då är det precis som det är nedtryckt där, och precis där den skulle eventuellt ha satt sig ner, då är det också som en grop utgrävt där, som man kan se tydligt, som är en, jag vet inte, 20-30 centimeter djup ungefär. Vad är det för underlag? Är det skogsmark det här, eller är det ett fält? Ja, just det här. Det här är precis, det är ju ett gräsfält precis mot huset, så att, va? Ja. Och sen bakför där så är det ju liksom skog, och sen på båda sidorna, och man ser det, den sidan som är på baksidan av huset som är en brantområde. Och det är bara skog, och sen ravinen som den gick längs, det är bara skog där nere och ris. Ja. Det är svårt underlag du har att jobba med när det gäller fotavtryck, men jag har ju sett på dina filmer att du även har lyckats lokalisera ganska så fina fotavtryck även i gräs. Ja då. De fotavtryck, du tänkte på de jag hittade i våras. På ett fält där du mäter? Precis. De 40 de, som jag räknade, som var 40 stycken bra fotavtryck, så det går så vad det var. Så det var betydligt mycket fler än så. Ja. Och jag räknade de här 40 fotavtrycken, det som var bäst, på ett fältområde. För sen det är som flera ängsområden. Mm. Som är där. Men det är som skogs, det är som en smal skogsrand emellan, va? Det är ett som del av dem. Mm. Och en av de skogspartierna
10 som man kan säga som jag ser som ett aktivt område närmare älven. Den stigen leder hela vägen bort till det. Mm. Jag räknade de 40 stycken fotavtrycken och de bästa till oss, så att de var otroligt fina. Och jag tror, med tanke på hur de såg ut, att de förmodligen var sen senhösten året innan. Det är vad jag tror, att de förmodligen har tinat fram. Jaha, okej. Okay. Det är en känsla jag har fått av när jag tittar på dem. Ja. Att de, vintern kom och sen så stelnade marken och sen så har det tinat upp igen då? Ja. Ja. Och så, för jag kunde inte se, för jag har ju varit där nere under vintern och jag har inte kunnat se att det funnits något spår i de där områdena, just över ängsområdena där på Nej. Vintern någonting. Nej. Jag förmodar att det de har gjort på hösten, sent på hösten, och sen har de helt enkelt börjat frösa och blir snö över. Ja. Det är liksom mitt antagande, men som sagt, de... Men som sagt, hur kom det sig, Magnus, att du började med den här dokumentationen som du har gjort utav skogsfolket och deras träkonstruktioner och deras stigar och fotavtryck och deras byggnationer. Hur kom det sig att du började dokumentera, och hur länge har du hållit på? Riktigt dokumenterad har jag väl inte gjort så jättemånga år. Eller filma och fota och prata, det har jag väl gjort sedan 2012 tror jag. Mm-hmm. Som jag har gjort det i det här området och så. Och det var väl, jag har ju vet om att de funnits länge, delvis där man har läst, va? Och man har sett filmer från Nordamerika naturligtvis. Mm. Man har hört talas om jätte naturligtvis från Asien och så, va? Men jag har, så vi har ju i familjen varit med om saker tidigt när jag var ung. Och så, och en av dem då är riktigt, riktigt ung, och det, jag vet ju inte riktigt vad jag såg för någonting, för jag växte ju som sagt upp efter en grusväg i Ångmanland. Mm. Och vi hade ju närmsta grannar, var ju sig bara 300 meter bort, va? Men sen var ju den här byn utsträckt på några mil. Så att vi hade otroligt med skog, och den här skogen är ju en del av det som sen blir ända bort där min mamma har gården idag. Och att jag var ute med andra barn och såg det, jag tyckte jag såg på en höjd, någonting som sprang snabbt över den här höjdområdet och försvann. Och det är det som den första, och då var inte jag alls gammal. Väcktes då var jag bara en liten... Ja. Det är ju tidigt 70-tal. Så att, och sen senare vid 10-årsåldern ungefär på vintertid så var hela familjen ute och åkte skidor i det området från pappa och min jaga. Och jag och pappa och min hade åkt ifrån de andra lite grann. Och så det var inte en lång bit emellan, kanske var 200 meter mellan. Så vi stod i en glänta i skogen. Det var som, jag minns det så tydligt fortfarande. På höger sida om oss då, så var det som granskog. Och sen var det björkar på andra sidan, så var det en glänta, och sen var det några 100 meter till en sjö. Och vi stod och tittade på det, och det var som en svag rand med granar framför den andra granskogen. Det var som några meter mellan dem, så det var som en rad med kanske 6-7 granar i ganska stor storlek. Och både jag och pappa tittade på varandra, och så började hela trädet skaka. Alltså inte sådär när man ser snö falla från granarna på vintern. Då kan man se att de fjädrar till själva grenarna. Ja. Men här var det alltså hela trädet som skakade, bara ett träd. Hela det skakade, och så allt snö föll. Och min tid, pappa min bara stirrade på mig med jättestora ögon och sa så här: det här är bara snö, alltså snö som faller från trädet, så du vet det. Sa han. Vi bara stod och stirrade på honom, och sen sa han: nu åker vi härifrån. Ja. Sa han. Ja. Och så att det var den tydligaste liksom upplevelsen jag hade från när jag var ung. Ja. Och det har varit med mig hela tiden, jag har aldrig gått bort. Nej, jag förstår det. Den tidigare varelsen du berättade om, som du såg när du var barn, som sprang snabbt. Mm. Sprang den på två ben, eller...? Ja, så som jag minns, det gick så pass fort. Det, och den höjden, den låg säkert alltså, i skogen, den låg säkert 100-150 meter bortanför mig. Ja.
Det jag minns av det är att det gick väldigt fort. Och, att det verkade väldigt... Så som jag minns, jag var inte så gammal. Jag var inte, kan jag ha varit fyra år bara. Ja, okej. Okay. Och jag minns att det gick väldigt, väldigt fort. Ja. Och fallen var lite framåtlutad eller inte. Jag bara minns att den såg väldigt grov ut på något sätt. Stor, men det var så pass avstånd. Ja. Och så. Ja. Ja, jag förstår det, att det kan vara svårt att minnas detaljer när det hände för så länge sedan. Ja, det är 40 år sedan. Ja, ja, det kan inte vara lätt. Men det väckte kanske lite tankar hos dig då som sen har legat och grott och sen har gjort att ditt intresse har växt för att veta mer om vad det är som finns ute i skogarna. Jo, det är så framförallt att man alltid har de här historierna från pappa min och skogen och vad man ska tänka sig för. Och, och sen att man började läsa om händelser som har hänt runt om i Sverige, framförallt under det som har hänt, händelsen på 80-talet i Hälsingland. Ja, precis. Så att det är många små saker som driver sig när man har sett filmer från USA. Och sen när man kom dit och man gick i skogarna där och där de har gården nu, att man började se alla de här sakerna och tänkte liksom, man ser en sak, helt okej, för man bryr sig inte. Men sen när man börjar se 2, 3, 10, 20, 50 och det liksom pågår, vart man än kommer så är det. Så är det åverkan på skog och mark och saker som inte riktigt är naturligt. Ja, och sen tycker man liksom att visst, ja, man har ju sett träd blåsa omkull, men jag tycker då i min erfarenhet att man kan se att träd skiktar, alltså om du förstår vad jag menar, när träd skiktar sig på något sätt, när det bryts av vinden, till slut så bångar det så mycket, till slut så spricker det i lager. Mm. Så på insidan av blåst träd så är det helt bra, men sen spricker det upp oftast i omgångar. Mm. Men här ser det precis ut som att man har tagit tag i en blyertspenna eller en tändsticka, sen bara knäcker man den rakt av. Ja. Och det liksom, för mig känns det som märkligt att ett träd, ofta så är det ju inte jätteträd de gör så, utan det är lite yngre träd. Och då tänker man liksom, ska det verkligen vara att träden är så torra att de knäcks så där? Eller för man vet ju att unga träd är ofta så flexibla i vinden, så de böjer sig bara, hela trädet. Ja. Det krävs ganska mycket för att bara ta tag i ett träd och så bara bryter man av med 2,5 meter upp. Det är en sak att bryta ett dött träd och en annan sak att bryta ett levande friskt träd. Jo, precis. Och det sker ju inte... Alltså, vilt i skogen, älgar och rådjur och det är klart att de kan knäcka kvistar. Och, men det du pratar om och det du har dokumenterat, det är ju trädbrott på allt ifrån, vad kan det vara, 2,5 meters höjd till friska träd handlar vi om nu. Ja. Ända upp till 4-4,5 meters höjd som du har också. Det lustiga är att de flesta trädbrott som är traditionella trädbrott som man ser samma som man kan se på filmer från USA och, eller Nordamerika rent allmänt, de är ju ofta på 2,5-2,3 meter, va? Och de är ju oftast inte stora, de träden. Nej. Utan jag menar, de är ju liksom så att man kan själv med båda händerna kanske ta tag i dem runt om. Man sätter på här, i den storleken som störst ofta. Men de här träden som är bryten i det här området 4-4,5 meter upp, de är ofta fullvuxna stora björkar och alar, alltså jättestora träd som är avbrutna där. Och de som är på 4-4,5 meters höjd, vad skulle du kunna på ett ungefär tro att de har för omkrets i själva brottområdet? Oj. Ja, de är alla gånger som en telefonstolpe, de som fanns när vi var lite yngre. Ja, det är ganska kraftiga träd ändå. Ja, och... Nu förstår jag att du inte kan stå där uppe på den höjden och se, men kan du se om de är vridna och, eller om de knäckta, eller är de vridna också? Ja, några av dem. Jag har ju filmat dem på håll och jag har gått där i närheten av dem, för att... De är precis, något av dem är ungefär som de är brutet, sen har de bredare lite åt sidan. Ja. Så de har gjort ett kvartsvarv på dem på något sätt, så de är vridna och sen ner åt backen. Men de andra är precis bara avbrutna på något sätt, jag vet inte hur de har gjort.
Och så berättade de och sen riktade de bara rakt ner mot backen. Mm. Mm. Och du har även sett andra saker som brukar vara ganska, som vi säger, typiska för skogsfolk eller Bigfoot, som Sasquatch som de säger i Nordamerika och Kanada och USA. X-formationer och trädkonstruktioner. Kan du berätta om vad du har sett när det gäller det? X-konstruktioner och... Ja, X-konstruktioner som är den lilla skogen ovanför där min mamma bor, och sen är skogsområden där det blir mycket aktivitet på under sommaren och hösten, så då är det oftast mindre träd som kanske är, vi ser att de är fyra meter lång, oftast är de, alltså, det har vi kallat dem för slyva, men det är precis som de bara, när man kommer upp i skogen och går några, en 10 meter in där, då kan man se, då är det precis som det är ditsatt. En kryssmarkering dit, och ibland så flyttas den eller tas bort, eller om den börjar bli gammal så har den tagits bort, sen flyttas den kanske 10 meter eller 5 meter bara, va? Mm. Men den sitter ungefär i samma område hela tiden den där. Sen är det sådana här kryssmarkeringar på andra sidan av skogen också, så där det finns en mer naturlig ingång för människor att komma in om de skulle vilja gå där, då sitter det också konstruktioner där, sådana där. För folk som att det liksom, ja, markeras. Ja, det här med kryssformationer, man kanske ska beskriva lite mer. Det handlar om trädstammar som är uppdragna ur jorden och sen är de placerade. Ja, ofta som man tittar på när man går dit, så kan man vid första anblicken tro att det kanske är träd som är hemma där, för det som sticker ner i backen, och så att de bara är tryckta, att man kan trycka till dem så att de lutar lite grann, men om man går dit och tar dem och så drar man upp dem, visar att de är avbrutna, de har inget rotsystem, det finns inget rotsystem i backen, utan det är precis som att man satt dit och bara tryckt ner dem i backen för att de ska stå kvar där och sen ska gå och flyttas. Mm. Och sen lutas de oftast åt höger eller vänster och lite, och en tendens är att de oftast lutar dem lite, hur man ska säga, de tiltar de är lite snett, vad ska man säga, bakåt, om man tittar på dem, alltså lutat i snett bakåt på något sätt. Mm. Ungefär så att de ska, och lutat upp mot andra träd, som att det ska, de blir mycket stabilare så att man inte ska kunna blåsa bort eller så. Mm. Och det är liksom återkommande var man än är. Ja, det är väldigt speciellt det där, så att det är ingenting som är naturligt, utan det är avbrutna enorma stammar många gånger då. Ja, faktiskt när jag var upp dit sist, så nu vet jag inte om jag har hunnit lagt ut det än, så finns det en kryssmarkering, men på någon foton jag lade ut från den turen, så finns det, ser man på slutet där, en enorm kryssmarkering, alltså rejält stora granar. Två enorma granar som är skalat på allting, som är upplagd i uppför det där brantområdet, så har de lagt precis med en enorm kryssmarkering, och de måste vara kanske 6-7 meter lång, varje sån här gran. Oj, oj, oj. Och det är inga kvistar eller någonting, det är precis som de har rensat bort allting på dem och bara lagt upp dem mot det andra träd. Så de ligger mot ett annat träd så att de står lutade? De ligger inte på marken utan de står lutade? Nej, de är så att... lutade mot ett annat träd där. Ja. Så att då, när man går den här, då ser man den rejält tydligt, alltså när man kommer upp dit. Ja. Ja. Så att det finns alla möjliga typer av konstruktioner som är där. Det där brukar räknas som ett tecken, som ett stopptecken för att förhindra att folk ska, eller att andra Sasquatch ska gå in där. För att markera, det här i vårt område, kom inte hit. Det är så våra åsikter går kring vad det här X-formationen betyder, en stoppsignal. Sådana signaler, för jag tycker det är så svårt, alltså det är, man förlitar sig på det att andras kunskap som håller på mycket mycket längre, och den stora samling av människor som håller på med det här, anser att det är, va? Och man har ju ingen annan kunskap att gå på heller. Nej, man har inte det, och dessutom finns det ju ingen expert heller, så att
Det är mycket spekulation, men när saker och ting ackumuleras och så småningom visar ett mönster, så får man åtminstone tolka det som att det tyder på att det betyder stoppsignal när det gäller exformationer och även andra saker, för att det finns ju inga direkta svar att hitta någonstans nu, och olika forskare har dessutom olika åsikter kring väldigt mycket när det gäller de här varelserna då, så att man är väl i en form av uppsamlingsprocess just nu, men i och med att internet finns och man kan ta del av varandras resultat, så är det ju jätteintressant att se vad som finns gemensamt länder emellan och kontinenter emellan. Och faktum är ju att väldigt mycket är ju lika också. Ja. Och nu ser vi ju att även i Sverige så är det ju mycket som sammanfaller, deras sätt att bygga och deras konstruktioner och möjligtvis vägvisare för dem också, och hur de kommunicerar kanske med andra grupper utav Bigfoot, Sasquatch, skogsfolket. Tecknen riktar sig kanske väldigt mycket mellan olika grupper av dem, så att de kommunicerar med varandra med att använda dessa konstruktioner och pilar och... Ja, jag kan säga det man ser, i alla fall det jag håller på, det är att de här kryssen oftast finns det är sällan jag ser dem långt inne i skogsområdena, utan det är oftast på angränsande, nästan så att de ligger angränsande där skogen börjar, så att det är oftast bara en bit in i skogen. Ja, precis. Så att det skulle ju högst troligt att tyda på att de markerar sin närvaro, att vi finns här och vi är aktiva här, typ liknande, va? Så att, ja, annars skulle de ju inte finnas där. Ja, precis. Som revirmarkering då, det här i vårt område, eller hur? Ja. Ja. Och så var det med den där gigantiska kryssen också. Det var ju ett skogsområde som jag aldrig varit med på den sida som mamma och mina gården. Långt upp på berget som jag aldrig varit förut. Och jag gick dit och där såg jag det. Så det var precis som när man kom förbi den första gården som fanns där. En bit, så man kom en bra bit upp i skogen. Det var riktigt när det blev tätt. Då... när det var liksom mer ensamt och en bit bort från bebyggelse, då kom det här första krysset direkt. Man kom in i den riktiga skogen. Mm. Och så att det är troligtvis så som du säger. Ja. Och så avbrutna stammar och kryssmarkeringar. Och sedan så är det ju mycket tolkningar kring att stammar, avbrutna stammar även kan peka i en viss riktning mot saker och ting som människoboningar, vattendrag, andra saker som är intressanta för dem, och även då att de kan vara vägvisare för hur stigar kan gå. Det här är bara spekulation naturligtvis, men du hade väl upptäckt att man kan följa vissa markeringar och att det leder till ett... Ja, alltså små markeringar och olika typer av konstruktioner har jag sett i flera år. Men ofta har jag tänkt liksom att det är bara enskilda konstruktioner, för att det är deras hobby att bygga av saker, va? För jag har inte vetat vad de egentligen betyder. Men ju längre jag har hållit på med det här, ju mer man lär sig. Och framförallt sen jag började se en kille från USA, Utah Sasquatch, och saker som han har upptäckt är att om man tar sig faktiskt en noggrann titt in i skogen från när man hittar de första markeringarna, och man kommer från en stig, för ofta så följer de inte stigarna. De passerar gärna stigar, va, om de behöver. Men det är precis som att hittar man de här ingångsområdena, det som man kan ana sig ut som en ingång, alternativt att man kanske ser små kvistbrott. Eller det ligger kanske, det vi tycker är oskyldigt, va, inte betyder någonting. Kanske en pinne upplutad efter marken längs botten på stammen, va, på de träden, och man ser det. Och så går man in där och så kollar man noga omkring. Så ofta i en rak linje från det där, så ser man att det kommer ny konstruktion där, ny konstruktion efter några meter, och så fortsätter så hela tiden, och det kan vara på låg höjd, jättesmå, och vi kanske tycker bara en obetydlig grej som kanske ramlar ner på backen,
eller någon liten pinne som är upplutad, eller man kollar in ett buskage så ser man att det är något som har avbrutit och så hänger det. Då, att man, till slut man följer de här, även om det bara rör sig om 100 meter eller flera kilometer, så kommer man fram, så kommer man fram till någonting som är viktigt för dem. Mm. Och det har även jag testade det han berättade om, den här killen för nu, så och jag testade hans teknik, och vi kom, jag och min dotter kom fram till det som såg ut som en liten sänka när vi följde det här. Och det var som en liten svag sänka, och det var precis som att det var flera träd, björkar och alar, min yngre, som var nerböjda och fastsatta. Ungefär så att man kunde sitta under dem. Som ett skydd? Ja, som ett skydd. Mm. Och så att för mig känns det, jag kan inte säga att det verkligen är så, men det känns som att det lutar åt det han säger, att det är inte bara en tillfällighet att de gör dem, utan de har, varje sån liten minikonstruktion har en betydelse, ja, för dem. Det är faktiskt, det är andra forskare som har tagit upp det där för länge sedan också, så att jag tror inte han är först om med den hypotesen, om man säger så, men jag har även, det finns andra forskare som har hållit på med det där också under lång tid, och det verkar vara ett mönster faktiskt som återkommer, och att det är lite gerilla symbolik eller gerilla liv eller vad man ska säga, att de, jag menar, det är deras sätt att kommunicera i skogen, och det är ju deras värld där de är hemma och anpassade till, och de ser saker som bara de kan tolka, och vi håller på att lära oss att tolka nu. Ja, så att det är fascinerande verkligen.